Morgon, morgon. Då är det äntligen dags att ta tag i altanbygget igen. Det är mycket kvar att göra. Till exempel så ska en trappa in och vi ska stoppa dit kryss i krysstaketen. Poolen ska kläs in. Och idag ska vi börja med att snygga till frisen eller ramen. Men först ska vi plocka fram lite grejer. Så här kommer frisen att bli när det blir klart. Med ger i hörnerna. Då kan du dra till och slå. Hej. Ja, så håller du högt upp. Släpp. Jag är på väg till stan för att handla lite skruv och andra grejer. Tänkte kommentera lite grann om hela den här YouTube-grejen. Det började egentligen med i vintras så filmade vi en del i Vemdalen i fjällen. Och sen så visade det sig att jag tyckte det var skitkul att redigera film. Så jag började redigera den där filmen och ville liksom fortsätta med det. Och parallellt med det så blev jag inspirerad av en kollega som har börjat med någonting som heter Streak Run. Det är alltså ingenting med nakenhet att göra utan man springer varje dag.
Man löptränar varje dag. Och då triggades jag lite grann av tanken att liksom, jag såg när hon la upp på Instagram att hon har sprungit 20 dagar i rad. Då är det liksom svårt att inte springa den där 21 dagen. Nu tror jag hon är uppe i över 75 löpdagar i sträck. Så det slog mig att det finns någonting här att liksom spinna på. Med tanke på att, som ni vet, så har jag lite svårt att komma i mål med mina projekt. Vi flyttade till stugan, eller köpte stugan för 8 år sedan. Och taket som vi började med är inte riktigt klart än. Och då tänkte jag om man kan pressa sig lite grann själv för att få de här grejerna klart. Kopplat då till ett nyvunnet videoredigeringsintresse så blev det lite... blev det naturligt att, att det blev YouTube. Sen kvaliteten på de här filmerna och så vidare, det får väl andra bedöma, men det handlar inte så mycket om det egentligen, utan dra lite paralleller med att spela ett band. Man går till replokalen och spelar, får någon spelning, och det spelar inte så stor roll vad egentligen folk runt omkring tycker. Det är väl kul om folk gillar det man gör, men mer handlar det om att man gör någonting som man tycker själv är jävligt roligt. Sen så är jag lite prylgalen som ni vet, så att det har ju blivit en del nya inköp då, i kameror, drönare, ny dator och så vidare, men ja, säg inget Charlotte bara. Så får vi väl se vad det här resulterar i då, om jag lyckas med att göra klart mina grejer i stugan. Det som står närmast på tur är ju att göra klart altanen som jag började med förra sommaren. Den skulle vara klar till midsommar. Det är lite grann kvar. Men sen så finns det en hel del annat att ta tag i också. Det är väl lite bakgrund till varför jag har börjat med det här egentligen.